möta, för denna så illa uppvisning. Och nu tar vi en liten kort paus. Och sen återkommer vi med ett digert program. Så passa på att fika lite. Kör låtar. Som sagt, dragningar på lotteriet är uppsatta på läktaren. På väg upp till kafeterian där vi ser om vi har vunnit på era inträdeslotter. Och i pausen så ska vi även presentera årets häst. Alla eleverna på Riksskolan har ju fått lov att rösta. De har fått rösta på Lucia och de har fått rösta fram årets partner och årets häst. Så de